rädd av landskapet. Det gluttar och gör det fort. För om vi inte agerar får vi ångra det vi inte gjort. Karlskrona har stolta anor som Sveriges örlogsstad. Men de som styr i staden gör ingen människa glad. För de drar ner och sparar på allt som kallas kultur och tror att den bara kostar. Rätt korkat, eller hur? De tror att folk är nöjda med svindyra hallar för sport. Men när det gäller kulturhus är misslyckandet stort. Vårt härliga gamla badhus är stängt och sjunker i dyn. De hoppas väl att det försvinner ur deras och alla syn. Och alla konstnärer i staden kan inte få ställa ut sina tavlor eller skulpturer, för konsthall är pengarna slut. Vi hade en gång en samling av böcker och tryck som var placerad i vackraste rummet, men där fick de inte vara kvar. Den unika samlingen packades ner i ett fuktskadat förråd. Det kan bara beskrivas som ett fullbordat nidingsdåd. Så rädda läser sällskapets bibliotek och gör det fort. För om vi inte agerar får vi ångra det vi inte gjort. Jag rädda läser sällskapets bibliotek och gör det fort. Det måste stå klart för alla att det finns annat än sport. Jag rädda läsesällskapet, bibliotek och gör det fort. Det måste stå klart för alla att det finns annat än sport.